Jag upptäckte att mina elever inte kunde svenska alfabetet. På engelska gick det bra, men inte med det svenska. Så nu kör vi. Svenska alfabetet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, Å, Ä, Ö. Svenska alfabetet har 28 bokstäver. Det finns en extra bokstav, W, men vi använder inte den så ofta. W. Det finns 9 vokaler. A, O, U, I, E, Y, Å, Ä, Ö. A, O, U, I, E, Y, Å, Ä, Ö. Vi repeterar vokalerna. A, E, I, O, U, Y, Å, Ä, Ö. A, E, I, O, U, Y, Å, Ä, Ö. Vi repeterar. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, Å, Ä, Ö. Så nu kan du träna många gånger. Träna många gånger.